Jag vill inte ha några oväntade överraskningar någonstans. Ja, är det vinyl? Ja. Nej. Det gick ju inte. Det är alldeles för dåligt. Ja. Ja, de var lite äckliga men de var ju coola. Jag gjorde lite fynd på loppisen. Gubbe. Du kan inte visa stjärten. Ja, jag Jag kände drar det. upp kalsongen bara. Jag heter Daniel och det här är min familj. Paula, vår dotter Eleonora och vår hund Henry. Vi har lämnat Sverige för att bygga vår dröm. Ett nytt liv i södra Frankrike. Vi jobbar som juvelerare och redan 2019 testade vi en idé som förändrade allt. Tänk om vi faktiskt kunde bo och arbeta var som helst. Så vi packade hela verkstaden i ett släp och flyttade till Frankrike i 6 månader. Och sedan dess har drömmen om ett liv i Frankrike aldrig riktigt släppt. Nu gör vi den verklig. Vi sålde vårt hus, valde bort lån och köpte en ruin kontant, 45 minuter från Medelhavet. När huset var betalt hade vi 200 000 kronor kvar och det är precis den summan vi ska renovera allt för. Tak, väggar, golv, el, vatten. Allt ska vi bygga själva på minimal budget. Och vi vill visa att den här drömmen faktiskt går att leva. Att det inte krävs miljoner för att skapa ett nytt liv. Så, följ med oss. Nu kör vi! Nu har jag rensat ut alltihopa. Här är köket. Helt utrensat. Vardagsrummet. Man börjar få en känsla för ungefär hur det kommer att se ut här inne också. Det som är kvar att göra, det är lite fix där. Där har jag inte röjt ur. Lite fix där. Och sen ska innertaket bort. Den här öppningen längst ner här, den fick vi ett tips om. Kanske. Finns en liten chans att det här är en vapengömma från hugenotternas tid. Eller någonting sånt där. Vi vet inte. Vi ska fråga Arne. Shit, nu började det det spöregna. vräka ner. Ja, Fan, ska jag vi hann gå hem med precis. det här? Ja, ska du börja... Oj, jäklar! Ska du börja jobba nu? Men shit, trappen är framme. Ja. Men älskling vad du har jobbat. Fan vad grym du är, älskling. Nej. Det är inte något som är fel, det är samma. Ja, titta här har de lagat. Men visst kommer det bli snyggt med det här golvet? Det kommer bli jättefint. Det kommer verkligen bli så snyggt. Nej, ja, jag har rivit har jag gjort. Jag har inte renoverat så mycket lålisen. Inte någonting. Det som är kvar nu det är att taket ska bort. Innertaket. Fönster och dörrar ska ni fixa, va? Mm. Henry har hittat det hemliga hålet. Tycker det är fantastiskt. Sen är det lite kvar. Men jag har upptäckt en sak. Nej, men vad tänker du? Att vi kanske river för mycket om vi river under taket? En planka gör väl ingenting? Ja, men river vi en planka river vi allt, tänker jag. Men vi vill ju inte ha... Det enda jag vill... Jag vill inte ha några oväntade överraskningar någonstans. Nej, då ska de bort. Då är det ingen diskussion. Då Det är lite mer jobb och det är några tusenlappar extra. extra. En hammare så kollar vi bara. Det kör vi på. Är vi dumma? Vi kanske är dumma, men då är Men vi det. vad har vi att välja på? Håller du i ordentligt? Ja, men båda henne. Nu är du lika lång som mamma. Okej. Så. Det gick ju inte. Daniel, din stjärt. Ja, jag kom Du kan på inte det. visa stjärten. men jag kände Dra det. upp kalsongen bara. Vad sa du? Dra upp kalsongen. Jag kan stoppa ner t-shirten bara istället. Men det hjälper inte, den är för kort. Jag har en lång t-shirt. Inga barn och hundar under här nu. Inga barn och hundar. Hundar får vara där borta. Nej, det är bara plankgolvet här. Det är så. Som är liksom målat eller putsat eller vad det nu är. Det var ju lite skönt ändå. Då ser vi att det här golvet är i schysst skick också, så då kan vi ju bara stadga upp det om vi behöver. Alltså jag har ingenting emot att man ser det där gamla brädgolvet här under. Nej. Det är ganska fint. Ja, det kan vi väl göra. Låta det vara så. Jaha, det är som typ någon så här
fake-matta. Nej, det är... för fan, det är sån här du vet som du kan köpa på Bauhaus och typ kleta på om du vill ha. Alla gör det på köksluckor. Ja, är det vinyl? Ja. Nej, usch. Jo, med klister under. Ja men gud, ja. Det kommer ju bli ett helvete att få bort. Ja, men då blir det det. När man värmer bort det och sådär. Så det verkar ju lossna relativt lätt. Det är jäkligt bra klister. Vad synd. Va? Vad synd. Och fy fan Daniel. Jag fattar att de har lagt på det här. Det var typ enklare än att pilla bort det där. Ja, kanske. Då har jag en annan idé. Faktiskt. Vi eldar upp huset. Ja, vi sätter bara eld på skiten. Nej, men så här. Jag har sett att en del, det är faktiskt ganska fint. Här emellan. Det var någon sån här skåning som gjorde det. Typ som så här trä. Du vet. Hänger du med? Nej. Jag har en bild på Pinterest. Fiskbensparkett typ? Eller Nej, fast nej, tänk hela här emellan. Nu är det men tänkte du lägga på ett lager till med trä? Ja. Mm. Vill man göra det verkligen? Det känns jobbigt. När man kan ha det här. Jag tror att vi kan säkert få bort det där vinylen. Alltså vi får ju bara kolla. Det går säkert att lösa upp det med någonting. Vi kollar på det sen. Vet du vad? Gamla tapeter. Gör man? Kolla här. Vet du vad? Nu lät jag ju jätteförvånad. Jag har rivit bort ganska mycket sånt där. Har du det? Ja. Jaha, Ja, kul. alltså det sitter på olika ställen under putsen och sådär. Ja, det är bara att köta på. Ja. Ja, men så här. Jag tänkte så här tänkte jag. Vänta. Så här tänkte jag. Vänta. Nej, men så här. Om man tar... Här gick ju skorstenen. Ja. Så om man tar den, för den går hela vägen upp. Då kan man ju knacka bort den hela vägen, för den ska vi inte använda. Då har vi en öppning hela vägen ner. Så kan vi bara kasta ner alla rivmassor den vägen. Om vi bara lägger något här så att det liksom inte krossar golvet, så kan vi ju bara ösa ner skiten här. Och sen när det har landat på den här våningen. Så bara skottar man ner det här. På nästa. Ja, det här är liksom ner till källaren. Ja, det börjar bli fullt där nere höll jag på att säga. Men det är mycket. Jäklar, jag ser det. Ja. För så här, du vill inte lägga det i trappen och skotta ner den vägen, för du kan Vi inte har gå ju i 2 trappen. våningar ovanför oss som ska rivas. Ja. Och all den massan ska ner. Exakt. Så trappen känns ju, och gå med hinkar är ju så här, då är vi klara någon gång tror- till 2028 typ. Så det är ju bara att glömma. Vi gör hål, vi skottar ner skiten. Jag tror inte det kommer bli så, älskling. För vi kommer bo här när vi river de översta våningarna. Ja, men jag tänkte det jag ska riva nu Jag måste tror vi vi kommer bort. få köpa en sån här tunna som man hänger på utsidan av huset. Och sen får den hänga kvar där. Så kör vi fram släpet. Störttrumma heter det. Ja, sen kör vi fram släpet och ställer nedanför. Ja, Blockar vägen. ja, Och öser ner i tunnorna. ja, Och sen kör vi direkt. ja. De här räddade tidningarna här är ju väldigt räddade. Men är det några roliga tidningar? Eller ska vi Nej, det är inte roligt. Skit i dem, alltså Nej, ärligt okej, talat. okej. Ja, nej, jag tror vi skiter i dem. Jag försöker vara så här, du vet, ansvarsfull. Ja, nej. Sluta vara det. Vad är det som låter? Det blåser. Åh gud. Det är typ storm ute. Här har vi ju den där hussvampshistorien. Men du kan inte kalla den hussvamp, du vet ju inte vad det är. Vi kallar... Ja, jag vet inte vad det är. Svamparna. Det är en svamp. Ja, hur som helst. Kantarellerna lika väl. Ja, exakt. Ja, precis. Den här matsvamps... Nej, men den här väggen här, den är ju ovanför det som rasade ihop. Här känner jag väl att jag skulle behöva ha lite koll på hur det ser ut, så att inte murstockarna ätit upp den här putsen också på samma sätt. Så det känns som att det är vettigt att börja riva här också, tänker jag. Och sen badrummet har vi ju rivit det mesta nu. Men det behöver ju tömmas i alla fall på grejs. Så det tänker jag. Så först att slå sönder skorstenen. Det där är skorstenen. Ja, den slår vi sönder. Kan vi väl göra på en gång. Ja, men vi ska gå så inte vi står här i den här soppan och andas. Hej Lola! Vad sa du att jag hette? Poppolos? Pappalos. Okej. Och nu har ju du sett vad jag menar med att ett sånt här golv kan bli vackert, trots Ja. att det ser ut så här. Ja. Du har ju varit helt manisk med att man inte kan ha en trasig platta kvar och att så fort nu blir det mörkt här. Ja, förlåt. Att det kan inte vara såna där små knölor. Men exakt. Alltså det kan det ju verkligen vara. Men det här blir ju betongspacklet sjukt de fint. använt och lappat igen alla hål de har gjort, det gillar jag inte. Det måste vi väl ändå kunna få ta bort. Det här tar vi bort. Ja. Ja, det tycker jag också. Men jag tänker... Den här plattan, den jag har snott. Ja, det här ovanför köket. Vardagsrummet och sovrummet, det får vara som det är då. Här inne har jag inte kollat så noga, men jag tror det är väldigt fint här inne. Ja. Det är någon platta.
Ja, just Här det. är det en platta som liksom, det finns ingenting kvar i den. Nej. Annars är det bra här inne. Det här är en otrevlig tanke. Ja. De har ju tagit bort här nedanför. Ja. Ja. Kan det vara så att man har tagit bort lite för mycket? Nej. Det är ju i fönstret. Ja. Ja. Eller jag tänker... Du vet, nej, det är ju så här tjockt där nere. Det är ju betydligt tjockare. Det är ju hit. Här går ju köksväggen. Ligger det här golvet liksom... Men betyder det att det här konstiga lilla Här är fönster... det ju, kolla, här är det ju en spricka hela vägen här. Ja, den undrar jag varför den är där. Den har ju, kan jag ju säga redan med en gång. Jag undrar om den är, hur gammal den är. Om den är nu eller om den är... Det vet jag faktiskt inte riktigt. Man ser på väggen att väggen är formad så. Det har spruckit hela vägen så och så. Ja. Ja, spännande. Förstår du vad jag tänker? Nej. men det blir säkert bra. Det är tidig morgon och vi tar frukost på stående fot. Att gå upp innan 7 är inte helt normalt i den här familjen. Men idag så har Henry en hel dag hos veterinären. Först ska han kolla hjärtat, ta massa prover och om allt går bra så söver de honom och så gör de tandstensrengöring på honom. Vi är inte vana att gå upp så här tidigt. För att vi går ju upp så här 9 liksom. Det är tidigt för oss. Så när vi då ska gå upp klockan, när gick vi upp 6? 06:45. Helt fruktansvärt. Gick vi och la oss jättesent. Jag är ganska van. Det är du och några som är... Du går upp tidigt. Du har ju dina 6 timmar. Jag måste ha mina 8 timmar. Och stackars Lola liksom. Som behöver sina 11 timmar. Hon har inte sovit 11 timmar. Så nu... Det är en tung dag idag. Men vi ska inte bara på... Vi fick också ett meddelande på YouTube om att några svenskar som bor här har arbetsskor i min storlek som jag ska få. Så himla gulligt. Så de ska vi faktiskt åka och hämta idag. Ja, lilla pipnisse. Vet du, Lolin? Titta huvudet. Kommer Här här har uppe, vi titta då upp, titta upp. veterinären i Marusan. Och vi är väl först in mer eller mindre. Okej, vi ska väga. Här Henry, kom. Hopp upp. Kom upp. Kom. Sitt. Okej, så. Diss. Väger prick 10. Kolla. Eleonora, vill du sitta i mitt knä? Du sitter i mitt knä. Ja, det kan ju det här. Ja, vi ska titta på tänderna lite och fixa. Ja, då kommer du få rena tänder idag. Ja, det kommer du få. Ja, det kommer du få. Och kanske lite färre tänder också. Det vet man aldrig förrän efteråt, eller hur? Nej, precis. Rädda mig Husse, rädda mig. Ta mig härifrån. Jag vet vad de gör med hundar här. Henry stannar hos veterinären hela dagen och vi åker till Biss Minervois för att äta lite lunch. Biss Minervois, eller Biss som den också kallas, det är en liten by som ligger ungefär en halvtimme från oss. Och den består av en gammal del med en medeltida ringmur som också fungerar som en av väggarna i många av husen i byn. Och vi hamnade här eftersom en följare hade ett par säkerhetsskor som de tänkte skänka till Paula. Och när vi ändå var här så passade vi på att ta lunch på Café du Midi. När öppnar de? Luncherna i Frankrike är väl tilltagna. Här fick vi 5 rätter. Och någonting som är skillnad mot i Sverige det är att även barnen blir väldigt väl emottagna. Och hundar är välkomna nästan överallt. Dijonsenap. Vad ska jag ha den till då? Okay, and thank you so much for the help today. Okay, thank you. Bye. Allt är bra med Henry. Han har ett hjärtproblem, men det är bara har precis liksom börjat uppstå så att det är ingenting han behöver behandlas för eller någonting överhuvudtaget. Så det är lugnt. Så de söver honom och gör rent tänderna på honom och fixar allting. Han har en infektion i
på rumpan där på ryggen. Den där konstiga knallen. Det är någon infektion. Han fick ett sår där som höll på att grisa med. Så det ger man honom antibiotika för. Och sen så var allting lugnt i övrigt. Inga konstigheter. Blodproven kom tillbaka perfekta. Urinprov, inga problem. Så han är fullt kärnfrisk och mår bra. Förutom att han har ett hjärta som är 11 år gammalt och typ lite slitet. Liksom. Vi fick lite feeling här nu. Vi ska åka till Narbonne, Emmaus där, alltså en loppis. Och leta efter en sån här trestegsstege, en sån liten stege, typ pallstorlek. Som vi behöver i huset nu när vi ska putsa. Jag når ju precis upp till taket inne. Men det är väldigt jobbigt att stå i den höjden och jobba. Ja. Så jag tänkte bespara mig själv det. Så vi hoppas att vi kommer hitta en pall och massa annat bra. Vi körde lite vilse och råkade hamna mitt i centrala Narbonne. Vilket är lite kul. Det hade vi inte väntat oss. Nej, det här var lite galet. Men det var väldigt vackert här. Ja. Det skulle nog inte vara okej att göra i Sverige eller skriva. Nej, det tror jag inte. Eller hur? Ja. Snälla ha tålamod, jag är bara en liten tjej. Nu är vi i Narbonne. Det är hit man åker om man vill bli blåst. Kan man typ säga. Ja, men så här, ju längre ner mot den spanska gränsen man kommer, desto blåsigare blir det. Jag vet inte riktigt var han ska någonstans. När man börjar närma sig Narbonne så lutar alla träd. Och nu är vi här för vi ska besöka Emmaus, loppisen, för att se om vi hittar några bra fynd. Inte in där, älskling! Fortsätta längre ner. Då? Jag fattar inte. Ja, det här är loppisen. Ja, oj, vilken knasig. Vi kanske borde köpa lite glas till henne. Vi har ju krossat alla hennes. Ja. Det måste ju vara som man kan lägga om man lagar mat. Eller? Just det. Ja, men alltså badankstövlar eller några. Vad är det för tokigt? Man vill ju ha så här gammalt linnetyg. Fick du den där clownfisken, Elinora? Den var jättefin. Tar vi hem den och tvättar den och gör i ordning den. Vad är det? Köksfläkten och så. Kolfilterfläkt. Ställer flaskan där nere på plattan. Stoppar i en kork. Du drar upp den hela vägen. Åh, satan, den är tung. Nu går det i en kork där. Och sen pressar man ner den där. Och sen pressar man ner den i flaskhalsen. Jag vet inte vad det där var för något konstigt material. Om man skulle Ja, ta såna här möbler, alltså galna möbler, och göra verkstadsmöbler av. Det hade ju varit kul. Ja, de var lite äckliga, men de var ju coola. Det är en fungerande symaskins... Oj, det tror jag nog aldrig att jag har sett. Nej, inte som har snurrat sådär bra. Jag tyckte de här var ganska coola. Tygservetter. Ja. Börjar du städa här? Nej, jag försöker ta mig fram. Kolla, Lola! En liten rottingstol. Ja! Hur söt? Men den där var ju fin. Fast jag fattar inte hur man ska göra riktigt. Hur menar du? Varannan är ju sån. Det är... Har man dem åt olika håll då, eller? Nej. Fanns inget sånt? Nej. Jag gjorde lite fynd på loppisen. Ja. En karta över hela Frankrike. Jag tänker så här. Bra att ha när det skiter sig. Ja. Och sen en karta som var lite äldre, så här gammal och ful. Över mera vårt område ju. Ja, där man liksom ser vår by. Och sen en jättegammal bok från, vad var den, 1800 någonting. Ja. Med så här gamla kopparsticksbilder i som jag blev sugen på att fota. Och sen göra tavlor av till huset. Första inredningsgrejen som köps. En liten bok, det kändes okej. Vi behöver en stege, så det är vi här för att köpa nu. Vi typ bor här nu. Ja, det känns som att vi kan deras sortiment utan och in. Jag hittar här inne. Ja. Jag vill ha en liten stege. En sån här. Nej, jag vill ha en stege. Inte en toalettpall. Fast det där är med 2 stycken Ja, trappsteg. men jag tänker en sån här. Fast Okej. med 3 steg. Ja, då får du Om det såga finns. av en då. Finns det inte med 3 steg? Vad är det här? Nej, En men den- arbetsplattform, det vill jag inte Men ha. den där är ju lite mindre i alla fall. Ja, men det är också... Nej, men vi tar den där. Det blir skitbra. Har du den ändå nu? Ja, det får det bli 5 steg då. Varför var den så mycket dyrare än de andra? Det är steget på båda sidorna. Ja, Segt att vi har allt sånt här hemma. jag vet. Det är typ därför jag är så snål kring det också.
Eftersom jag vet att vi har grejerna hemma. Men samtidigt Alltså kommer vi hemma i släppa Sverige. med det ner till Sverige. Ja. Eller från Sverige. Det Nej. kommer vi inte göra. Nej, det tror jag inte. Nej. Vi kommer gilla läget och Ja. äga dubbelt av allt. Men vi har en tight budget, så nu håller vi oss till de, Nu håller de vi låga oss till det. kostnaderna. Nu är jag här för att hämta Henry. Så jag tar med den. Varsågod. Bonsoir. Nej, bonsoir. Henri? Henri. Oj, oj, oj. Här är han. Hej, go. Prislappen då? 5 475 kronor kostar det. Utan att blanda in något försäkringsbolag. Vet Korpan, det här är det värsta Henry Henry har ett sår på rumpan. Man inte vi älskar Frankrikes veterinärer. Nivån är superhög. Alla vi har träffat har varit jättelugna, sansade, trevliga och tagit sig tid både med djuren och med oss ägare. Nu är jag på väg till huset för att träffa Arne. Den legendariske muraren som bor bara några byar bort härifrån. Det är tidigt på morgonen och klockan är 9:30. Så får jag höra lite grann vad han tycker vi ska göra med det här hålet i väggen och i muren. Ja, en snabb summering då över läget. Hålet i väggen fortfarande oförändrat. Rasmassorna ligger här. Här har vi det som har varit badrummet på övervåningen. Här har vi vardagsrummet. Vi har börjat riva undertak för att se vad som finns där. Det ska rivas ner helt och hållet. I övrigt så är det utstädat här. Om man går upp på övervåningen så är jag nyfiken på att riva den här väggen nu. Det är det som är direkt ovanför hålet i väggen. Badrummet är i princip helt utrivet och tomt. Det är liksom lite grann kvar där inne att göra. Och här inne har vi tagit bort skorstenen. Mest för att kunna slänga ner så mycket som möjligt den här vägen ner där. Så vi blir av med skiten utan att behöva springa med det i trapporna. Om det var någon som noterade ett rör här förut så var det en provisorisk skorsten gjord av ett ventilationsrör. Det är alltså den lösning man har haft när man har eldat här eftersom den stora skorstenen har varit otät. Det är en helt vansinnig idé att göra det. Alltså vi pratar om ett galvaniserat vanligt så här spirorör som man har till ventilation. Typ köksfläktar eller ventilation i byggnader. Det är helt oisolerat, helt galet och jättefarligt på alla sätt och vis. Så det här har legat diktan mot bjälklaget. Ja, om man börjar här då så måste ju den stöttas upp, den här muren. Nu måste vi kolla under med, men den här muren fortsätter att landa ner till marknivå i andra planet, eller? Ja, det gör den. Ja. Ja, absolut. Men då har vi ju bärighet att bygga på här då. Hade det inte varit så hade vi fått börja ända den ner. Ja, okej. Men nu börjar vi här, får vi börja här. Så man murar upp en pelare med betongblock med hål i mitten. Nu kommer Paula här. De måste ju muras upp rakt då. Och de är ju så pass så bygger man liksom upp dem hit med armering i mitten och häller i betong. Okej. Och sen bygger man då. Och sen får man ju försöka nå till den stenen här. Ja, det där vet jag inte om det är en sten. Jag tror att det där bara är något... Ja. Ja, det är något gjort. Men här har vi ju inte någon fara så direkt. Så man får stötta där då. Så. Här har vi ju berget in där så man får in en balk in dit. Ja, okej. Och sen här över den här pelaren. Då har vi en konstruktion som bär. Okej. Utan problem så kan jag ha kvar det här lilla inpasset här. Ja, vad bra. För det vill vi jättegärna ha kvar. Men hur gör man då för att plocka ur sten här? För det funderar jag på. Man ska in en betongbalk. Det är liksom alltid ett problem då. Ja. Här är så pass då. Så brukar jag stämpa då en sån bit här bara då. Och det gör att det är med 2 stämp så. Okej. Och sen kan du plocka ur ovanpå här. Ja. Försiktigt. Och sen trycka in en balk här som kommer in så. Ja, okej. Och sen då kan man slå in massa bruk så att det blir liksom en hel balk av alltihopa. Det är lite komplicerat eller så. Nu kan vi inte gå, normalt sett så kanske man går rakt igenom muren med järn och stämpar upp på båda sidorna. Men nu kommer du inte in till, vi vill inte in till grannen då. Nej, och han vill inte. Så det är lite mixed med det. Ja. Det är ju någonting man måste vara väldigt försiktig med för att det här är ju rasrisk då. Så alltid måste det bära så att det inte kommer, för det var ju precis vad som hände här va. Ja, just det. Ja. Det ser man ju direkt nu när jag har stöttat upp det så. Ja.
Tycker du vi ska försöka återställa valvet så som det såg ut från början eller ska vi bara smaska ihop det så att det blir bra liksom? Ja, det är ju, eller så det ska ju ändå putsas ovanpå här sen. Ja, det är också en grej. Ska vi putsa ovanpå alltihopa det här? Ja, ni måste putsa ovanpå. Ja. Det är både utsidan och insidan. Ja. För det är alldeles för dåligt. Ja. Och för då får man en stabilitet. Och det är ju rätt så här, jag brukar slå i bruket. Bara daska in bruket i alla, så det kallas ju hållagning då. Ja. Det kräver lite träning att slå in bruket, men det är egentligen det bästa då. Ja, jag har faktiskt gjort det. För daskar du in bruket där så blir det som en plugg in där. Ja. Som blir en stabilisator och en fästyta också då. Ja, jag har gjort det och sen har jag även använt en sån här smal och tryckt in den och sett tills det tar stopp, tills den inte tar emot mer liksom. Och där har jag slutat då. Fogslev. Men tycker du vi behöver göra det med alla väggar eller kan vi lämna någon vägg där bruket är liksom okej, att man lämnar stenarna exponerade? Det finns ju, om det är en snygg vägg så kan man ju foga den snyggt så får man den som en fondvägg. Ja precis, för den här väggen är skit, det fattar vi också. Men jag funderar på en annan grej. På övervåningen där det här fortsätter upp, kan vi riva bort putsen där för att titta där också eller ska vi vänta med det? Vi kan ju gå ner sen och titta så går vi nerifrån och upp och så får vi se liksom då. Men man får ju börja underifrån då. Ja. Är det bästa. För då får du ju stabilitet i botten och så upp så att säga. Ja men då putsar vi klart den här väggen och gör den helt färdig innan vi fortsätter på övervåningen då. Ja. Och sen blir det ju i alla fall, sen följer man ju bara väggarna. Tycker jag är snyggast. Om de är lite organiska, de behöver inte vara spikakare. Nej, det är ju, här satt det säkert 10 cm puts på vissa ställen. Liksom. Men slutet på detta blir väl 4-5 cm puts. Och då får man ju börja med ett hårdare bruk från början och så gå till mer kalk utåt. Ja, okej. De här ytorna brukar jag pensla ibland. De tål ju mycket starkt bruk som helst. De tål ju betong. Okej. Så om man är riktigt noga här så ska man borsta av dem bara med en stålborste. Så här så har man en betongslam med lite kalk i en hink och vatten. Och så penslar man stenytorna så här. Ja. Så får du fina fästpunkter även i dem då. Okej. Ja. Så det är lite pill med det. Men det är liksom, det går ju bra. Ja. Men som ni ser här blir det jättebra fästpunkter nu. Ja. Det skulle varit lite tuffare bruk här. Ja men absolut. Som jag sa förra gången. Ja. Precis, vi ska kolla. Du skulle ju få, hade några bra recept där som vi kunde ta. Precis. Ett sånt här varv. Där är ju kilstenen, sitter ju där. Arne kollar ju på vårt hus med vana ögon, till skillnad från oss som inte har en aning om vad vi håller på med. Och det gör ju att vi får ganska mycket hemläxa. Men det är bättre att hitta alla små brister och fel och stora brister och fel och åtgärda dem innan man flyttar in i huset. Hellre än att bara putsa över allting och hoppas på att det är bra och sen stå där med stora problem sen. Så nu är det bara att kavla upp armarna och ta tag i skiten. Det här rummet är ju intakt. Att kunna få råd från Arne som har sån enorm erfarenhet, det är helt ovärderligt. Nyckeln till att kunna göra som man aldrig har gjort förut, det är kunskap. Och vi brukar ju ofta få höra att vi är modiga som bara kör på, men beroende på vad konsekvenserna är av att misslyckas så gör vi alltid bra research innan vi sätter igång. Är det lite skitsamma så är det väl bara att prova. Är det mer kritiskt då krävs det en del plugg innan man provar. Men det är bra att komma ihåg att det är väldigt få yrkeskategorier som kräver raketforskarintelligens. Akta huset bevarat. Ja. Det mesta vi ser runt omkring oss är byggt av vanliga människor som du och jag. Och då ska väl vi också klara det. Så prova du med. Vad är det värsta som kan hända? Så man liksom får ihop det här partiet. Och där allt det här får ut hit liksom. Ja. Och hur fäster man det i backen sen då? Och sen... Gräver vi ur och gjuter en klack och så börjar vi mura på den eller? Nej, man kan bara... Sopa bort och gjuta? Ja, jag kan bara betong på så man får... Det är viktigt att de pelarna blir helt raka liksom, så att det får ett bra underlag. Och sen kanske borra ner den nedkärnen lite grann här. Ja. Jag är ju svensk så jag ska ju ner 1,40 vet du. Frostfritt djup. Ja, då har man ju ryggmärgen. Nej, men det är fantastiskt. Det har ju inte spruckit här någonting. Nej. Trevligt att höra på det här måste jag säga. Tycker du det? Ja, jag tycker det. Och samtidigt är det bra nu när ni börjar renovera att ni får liksom detta klart först då.
Så ni inte står här färdig och renoverar och börjar spricka och rasa. Det går inte liksom. Det finns ingen annan väg att gå. Nej. Det är det första jag gör så fort jag kollar. Men det är ju liksom, inte så så. är det. Det bärighet. tar ju inte dödslång tid egentligen. Nej. Alltså, jag Nej. tänker, de här stöttegrejserna. Ja, det här tar ju bara någon timme att göra. Alltså, kosmetiskt att göra dem fina sen, det är ju Ja. inte akut. Nej, men jag göra det här tar ju knappt 4 timmar. Ja, men precis. Sen får det bränna, sen får man dra in bruk så att den verkligen kommer bli tätt så att den stenen verkligen hänger där då. Så man gör det på 2 dagar, alltså första dagen så, eller gör du det i ett svep? Vill du att det ska... Ja, jag brukar bygga, och här bygger du så högt. Ja. Fyller med betong Ja. och sen sätter du nästa och gör det i ett så att det inte hinner bränna. Ja, precis. Ja, och så går det med pass åt alla håll här så att det blir, den får absolut inte gå snett heller. Och sen när du har fyllt lite betong och den inte är i våg om du lägger passet så kan du lyfta lite så du får lite betong. Ja, så den blir men... helt i våg plus lod i våg också. Och sen sy ihop det med den här så den får vara här. Här vill man ha en hjärtvägg även från botten där, upp igenom hela huset så. Då har man en grundkonstruktion som inte kan inte rasa sen om man har det så här. Inget är omöjligt och det är bättre och liksom att ni startar på det här stadiet för då börjar ni bli medvetna om lite mer vad det handlar om här. För det är ju värdelöst att börja måla huset invändigt först och sen det ser man ofta då, att man är entusiastisk och tycker att det fixar sig, vi målar till här och sådär. Men fixa detta, gör ett badrum, ett kök, sen kan man ju ta rum för rum liksom. Ja. Och så. Men alltså egentligen, det är inte orimligt att vi flyttar in i natt. Eller tror du det? Ja, det tror jag. Du tror att det är orimligt? Ja. För jag tänker första våningen, då har man badrummet klart. Vi behöver ju typ inget kök. Ja, men det fina är ju att det är på eller när vi köpte huset så vi typ campade ju i köket. Men vi hade faktiskt en fungerande toalett och sen byggde vi ett provisoriskt kök bara på kokplattor. Ja men vi har ju renoverat. Och så levde också. vi i byggdammet och jobbade och liksom och tog det så va. Ja. Och det går ju då. Men det är klart, dammet är det värsta. Jag är så trött på byggdamm så ställa sig och laga middag i byggdamm, det är inte kul. Alltså. Ja men jag tänkte man får väl bygga någon liten sluss in till nedervåningen så får vi bo på nedervåningen. Kallar du oss lite fint för tidsoptimister alltså? Jag kallar mig själv också. Lite snyggt. Så vi rev inmanmätet av kyrkorna i Sverige. Då kom församlingen och sa att ni har förstört hela kyrkan, ni kommer aldrig kunna bygga upp det här. Det var ju stora projekt då, men 10 pers och 6-7 månader efteråt så var det klart. Herregud alltså. Tack Arne för den här gången. Även om inte Arne är lika optimistisk som vi är kring att flytta in i vår så kommer vi göra det. Vi måste bli klara med nedervåningen så vi kan köra lite compact living där medan vi tar tag i resten. Hörrni, tack för att ni har kollat på det här avsnittet. Tack för att du gillar, tack för att du delar, tack för att du prenumererar. Och kommentera jättegärna på dagens avsnitt. Berätta vad ni tyckte var roligt, berätta vad ni tyckte var kul och intressant och bra. Vad ni vill se mer av, vad ni vill se mindre av. Säg bara hej för allt i världen. Men det som återstår nu då, det är att åka och handla. Vi ska handla grejer som Arne rekommenderat att vi ska ha för att stabilisera upp den här väggen. Om inte väggen är stabil, då kan vi inte heller fortsätta riva upp på övervåningen. Och för att flytta in så behöver vi liksom ha ett badrum. Så ja, det är lite där vi står nu. Vi sitter liksom lite granna fast. I nästa avsnitt kommer ni få se när vi gjuter den här pelaren, när vi sätter in en järnbalk och börjar stabilisera upp väggen och lite mer annat skoj också. Så till nästa gång, tack så jättemycket. Vi ses!